Och här har vi en tjej med startnummer 1002. Vad heter du? Daniela. Daniela. Och du kom in på, hur lång tid tog din bana? 4:10 ungefär. Ja. Hur känns det? Nu känns det jättebra. Ja. Känns skönt. Hur hade du laddat inför dagen? Dålig sömn. Halv dålig frukost. Men säker. Ja. Vad var det bästa med banan? Sällskapet. Och vin. Nej, jag cyklar ensam, men jag träffar en tjej som har med mig hela vägen. Hur ska du fira ikväll då? God mat och vila. Linköping. Ja. Ja. Är det här någonting som du kan tänka dig göra om? Ja, det är nog. Det får det nog bli. Var det här ditt första lopp? Ja. Det är mitt första, så är tjejklassiker. Nu ska jag lycka till. Tack så mycket. 139, Charlotte Andersson Östhammar.